Alltså, kika på det här. Välkomna till vår tredje video i veckan. Och det här avsnittet är då alltså i samarbete med HelloFresh. Som vi har använt alltså flera gånger innan och älskar det varje gång. För du enkelt går du in på HelloFresh. Du väljer ut typ 3-4, ja, du bestämmer hur mycket du vill ha. Olika matkassar och då får du hem recept med exakta mått. Och nu har vi alltså en kod till er. Ni kan klicka på länken nedan. Och koden är AK989. Och när ni klickar på länken och skrivit in vår kod så får du alltså 30% rabatt på den första och andra boxen. Och 20% rabatt på tredje och fjärde boxen. Och det här är ju alltså extremt mycket pengar för att vara mat. Vi har lagat stekt kyckling i krämig gräslökssås. Exakt. Och alltså det här, jag kan ju laga mat men jag hatar att bestämma vad jag ska laga. Så det här blir väldigt skönt. För jag klickar i på hemsidan. Och så kommer det hem och det är klart och bestämt för hela veckan ut. Oh. Så alltså testa, för det är också mycket nytt som man aldrig själv skulle laga som man får. Från hela världens alla hörn. Hela världens alla hörn. Och om du är typ så här vegetarian, har barn hemma eller vad som helst, då kan du klicka i det som en så här tillval. Så får du speciella recept för just det. Alltså den här känslan är fantastisk. Om du inte har provat den så passa på att göra det nu. Jag kör väldigt mycket på det som är väldigt snabbt. Ja. Det här tog 20 minuter att laga. Strategiskt, älskling. Strategiskt. Mm-hmm. Tack HelloFresh och tack till er som är här. Jag har aldrig träffat bort. Är det så? Jag har bott med mamma hela mitt liv. Det är så sjukt när man inte riktigt vet så mycket om människor heller. Nej, men det är därför jag väljer hela tiden att försöka vara så glad som möjligt och ha så kul som möjligt. För jag pallar inte liksom, om man ska börja fokusera på negativa grejer och bara liksom... Ja, du verkar vara den personen som faktiskt frågar folk mest frågor och du lär känna dem. Jo, verkligen. De verkar vara intresserade av folk, hur de mår. Och vilka de är, vart de kommer ifrån. Att växa upp med sin mamma utan någon annan i närheten har väl format mig. Att jag har fått bli vuxen lite snabbare, att jag har liksom... Nej, det har väl format mig till den jag är idag. Alltså, att jag är en väldigt omtänksam och genuin människa. Jag är en ganska känslostyrd människa generellt. Alltså. Jag växte upp ganska hårt liksom, och man har väl känt sig ganska sårbar och därför har man liksom på något sätt så här, alltså, stängt in i sina känslor och liksom hållit undan det mesta. Men sen nu när jag blev äldre och liksom tillät mig själv att känna en massa känslor och liksom och så då blev det liksom bara att allt det är för att det är väldigt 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 fint. Jag blev en väldigt känslosam kille liksom. Jag var ganska sluten, alltså känslomässigt, som barn. Han har verkligen gjort så med alla. Jag har lagt på lite och inte tänker så mycket på vad som händer omkring mig. Det kom ikapp mig senare när jag var liksom tonåring typ. Och jag fick upp allt det som jag hade tryckt undan. Jasmin, vem är du mest sugen på i huset? Om jag ska säga att jag är sugen på någon mest i huset så är det väl kanske den personen som jag har liksom klickat mest med, som jag tycker är mest skön. Och då måste jag säga Jonte här bakom mig. Tack. Jag kanske inte hade liksom gått för Jonte på utsidan. Men jag har ju liksom fått lära känna Jonte. Och jag älskar ju hans personlighet. Som jag har sagt hela tiden, han är Paradise Teddybjörn. Han är så himla gosig, så fin. Men han är lite lurig också. Jag tror att han har en annan lite så här spicy sida som han så här... Ja, men han hintar på ibland. Ja. Nej, men... Åh, jävlar, höll jag på den här stunden. Jag tycker... Nej, men gud, vad tycker man om det? Inte vet jag. Nej, men Jasmin... Hon är inte så bråkig hon heller. Det känns som att de försöker skapa någonting av ingenting. Ja, verkligen. Isak, vem av Emma och Linnea är du mest sugen på? men det är väl ingen direkt hemlighet att jag tyckte Linnea var jävligt vacker när hon kom in. Så, är det så att man tvingas välja så här på Pandoras, då hade jag sagt Linnea. Alltså, jag älskar Isak. Shit, hon älskar dig. Vad tycker du om det? Ja, det är... Stelt, eller? Det är stelt, va? Det är starka ord, alltså. Nu blir det kär. Oh. Ja, jag tar åt mig jättemycket och det känns jävligt kul. Det är jättehärligt. Om jag tvingas välja mellan Linnea och Emma när det kommer till utsida och insida så vinner Linnea ganska så snabbt. Det är jättefint av Isak, men jag känner ingenting så här... Att jag attraherar honom. Men just Isak så är det så här, jag känner ingen attraktion av honom.
Nico, okay. Skulle du säga att det är sexuell spänning mellan dig och Emma? Ja, jag vet inte fan från hennes håll, men ja, det är klart man är lite så här, det lär mig lite frustrerad. Oj. Frustrerad och sugen är inte samma sak. Ja, nej, men jag... Känns inte det någonting som man har hört de gamla deltagarna säga som han säger? Jo, att alla exakt. Var liksom sexuellt exakt, frustrerade exakt. Och det var liksom en det... grej. Och det var så här, fast det flyger ju inte i den här säsongen. Nej, alltså, nej. Men, här måste du vara förälskad. Ja, eller sugen bara vanligt. Alltså, jag har också alltid för sig tyckt lite så här, folk som är sexuellt frustrerade. Jag bara, men hur frustrerad kan du hinna bli? Men, gå och tillfredsställ dig själv i ett hörn. Ja, ja precis. Nu åter min fråga. Alltså, fast alltså, jag vill ju veta om Nico vill ligga med mig liksom. Bara undrar, för framtida bruk om jag blir så här desperat och så. Så jag vill bara veta om jag vill. Åh, fy fan. Mm. Vad bra. Det är klart man är lite sugen på Emma. Hon ser jävligt bra ut och så. Men jag vet fan, vi får se vad som händer bara. Ja. Emma, är du så trög som du verkar eller är det en del av spelet? Jävlar. Ursäkta, vem ställde den? Matilda. Ska jag 100%? Nej, men då är jag väl så trög som jag verkar. Ja. Eller jag vet inte fan. Eller men fast nej, varför skulle Matilda ställa den? Det är liksom, hon håller ju på att försöka blåsa henne. Det är bara ostrategiskt. Ja, sant. Det är, mycket, det är snarare någon annan som stör sig på att hon inte fattar vad som händer. Typ, kanske. Ja, kanske. Ja, jag vet inte. Jag förstår ju att jag får den frågan. Men jag kanske inte är världens brightaste. Alltså snabbt svar, väldigt smart liksom. Men jag är trög men smart. När jag väl fattar, då skulle jag säga att jag är smart. Jonathan, yes. Är du så självsäker som du verkar? Ja. Men vad? Men det är alltså det, ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag vet inte vad jag ska... Alltså jag vill inte komma av och vara så jävla självsäker som jag verkar. Det är bara sån jag är, jag vet inte. Emma? Är du nervös inför kommande partner, säger man i? Nej, det skulle jag nog inte säga att jag är. Eller vadå, borde jag det? Nej, men... Men nu blir jag ju nervös inför partnerceremonin. Alltså, verkligen ingen talar, så det bara garvar. Nu blev jag ju lite nervös. Jag bara lekte mig igenom och jag kände mig inte stressad överhuvudtaget. Och det kändes bara kul och trevligt. Ja, vem fan tycker jag är trög? Var du så sa det? Nej. Nico? Nej. Nico, var du så kallar mig trög? Nej, det var faktiskt inte jag. Vem fan var det? Nej, jag blev också förvånad. Ja, jag tyckte den var lite och lite hård. Nej, det är ju Matilda, kolla. Är du så trög som du verkar eller är det bara ett spel? Alltså jag lovar att varenda kotte som satt där trodde att det var jag som hade skrivit den frågan. Hon kom till och med fram till mig precis nu efter Pandora så bara, det var du, eller hur? Alla andra bara, ja, det måste varit Nicolas, det måste varit Nicolas. Jag svär på allt, det var fan inte jag. Du kallar mig trög. Ja, det var inte jag i alla fall. Det var det. Jag blev fan. Nej, det var inte jag. Jag ställde ingen fråga till dig. Alltså jag har ingen aning om vem som ställde den frågan, men om jag får gissa så tror jag att går ut och jagar. Ingen kommer säga det ändå. Det... Nej. Sa du att jag var trög? Nej, jag ska visa. Nej, jag... Nej. Men jag tyckte inte om att någon ställde den frågan. Men i själva verket är det jag. Det är ingen som kan steppa fram och säga att de har frågat en fråga. Varför gjorde han det då? Jag har inte sett den. Jag blev fan fett chockad. Alltså, absolut. Man har väl snappat upp någon gång liksom, när du inte har liksom, fattat. Men samtidigt är det väl lite saltigt kan jag tycka. Liksom. Självklart tappar jag tilliten till folk när jag får en sån fråga. Men jag tyckte ändå det var lite onödig. Liksom. Hallå. Det är väl jättebra om alla liksom... tror att jag är jätteblåst och pantad och bara liksom flyger omkring. Skitbra. Då kommer inte de se mig som en stark spelare eller ett starkt hot överhuvudtaget. Så hade det här kommit vilken annan vecka som helst när någonting annat hände, ja. Så hade det här inte varit en grej. Nej. Det är tråkigt för det händer samma vecka som hennes egna partner lurar henne. Jo, verkligen. Alltså det är samma vecka. Och det, men de har ju spelat lite grann på att försöka få henne att se lite korkad ut. Med den här löven och allt, med löven och allt. Men jag tycker inte det är att försöka se korkad ut. För jag kan fatta att, så här, att man
kan behöva ibland visuellt tänka. Mm. Jo, nej, jag tycker inte att det är så konstigt att man behöver det. Det kan man ju behöva göra, men det känns som att produktionen har fokat mycket på de delarna. Exakt, jo. Eller alltså, de har fokat mycket på att visa upp saker där hon är lite så här, Så Emma gör den här veckan, så kommer vi bli target nästa. Mm. Och det är inte bra för någon av oss, för då kan inte vi skydda varandra eller ställa oss med någon annan ifall det går fel. Mm. Så att det är skitbra att vi kan switcha för att rädda oss nästa vecka. Och sen veckan efter det, och sen skicka ut oss starka par. Exakt. Då räddar vi oss. Varför sa hon Linnea? Alltså, jag tycker det är så roligt. Linnea sitter såhär, vad får jag vara med på nu för trevligt? Alltså, hon sitter såhär, så mygtaggad. Och nu var taggad. Jag tror att man måste fatta att såhär, de sitter ju och gör saker som är bäst för dem. Ja, 100%. För det är roligt att ingen av de här tjejerna säger såhär, vadå rädda er själva inför nästa vecka? Vad snackar ni om? Ja, nej, verkligen. Att ingen är liksom så, men det är oss toppen TV. Ja, hon faktiskt. Jag tycker det är något asbra. Alltså, jag är så taggad på att bli girl power. Good power. Good power. Nej, men jag är så taggad på att sätta igång med den här spelpakten, alltså. Det här kommer bli grymt. Jag och tjejerna är nog en liten pakt, men egentligen är vi inte det, va? Utan det är jag och Agnes som har lurat in oss att vi är en liten pakt. Agnes och jag vill i sommaren. Så enkelt är det. Men just nu säger vi att vi är en pakt för att Emma och Linnea ska vilja stå med varandra och vi bara kan switcha. Now we can turn off the light. Och det vet ju inte de om, så det är jävligt falskt spel just nu. Men det är det man måste göra nu när det närmar sig mitten av Paradise. Okej, hörni. Mitten av Paradise. Ja, alltså vi har ju kokat ihop en liten pakt, jag och det här. 30 avsnitt är ju, det här är, jo, men det här är avsnitt 15. 10. Det här är avsnitt 15. Ja. Ja, 30 är vanligt, så det är liksom, det är ju hälften. Och det är så? Ja, 15 avsnitt är hälften. Ja, just det. Men då är 30 avsnitt vanligt? Ja, 30 avsnitt är vanligt, en kort säsong. Vi hade ju lite mer, men... Nej, vi hade... Jo, vi hade också 30 avsnitt. Men min första hade ju över 50. Men alltså, shit, vad lite har hänt på halva tiden. Vad fan har hänt? Ingenting. Jag blir så fucking lucky. Jag håller på att spränga så arg för att hon tog min matplats. Man sitter inte på min plats. Det vet väl vem fan som helst, eller? Jag är den enda som inte har bytt plats. Ja, du är nog den som har fast. Jag har suttit här 33 gånger. Det är så många gånger jag har suttit vid det jävla bordet. Ja. Det är ändå sjukt att jag har suttit här 33 gånger. Jag måste gå och hämta Näsby. Jag satt seriöst innan och bara, fan vad nice att jag har suttit här 33 gånger. Och så kom hon bara, men jag ska ta din plats. Ja. Så fan gör jag för oss. Hon kan sitta var som helst, men inte på min plats. Tog Jasmin hans plats. Det där är min plats. Det är min plats, för fan, inte din plats. Har du står det Linnea någonstans på stolen? Nej, eller hur? Så sätt dig fan inte där. Men det står inte Nikolas heller någonstans på stolen. Nej, verkligen. Jag är så fucking sned. Först att den här fucking Linnea ska sätta sig på min fucking stol. Det är min stol. Det är jag har suttit där. Nej, alltså jag trodde först att det var liksom produktionen som typ gjorde det här till en grej. Och så bara nej. Nej, alltså han är på riktigt upprörd över platsen. Det är ändå, men var det, inte han nyss i ett samtal med Peter då han sa jag är så mycket mer mogen än alla andra? Jo, att han har varit väldigt mycket känslomässig för. Men jag tror han fortfarande är det. Nej, eller var det men också att han har varit, att han blivit fått växa upp så mycket fortare så han är mycket mer mogen. Jo, just det. Men jag tror på verkligen att så här, man är frustrerad av massa olika anledningar och när det inte blir så här kaosartat så är det liksom att någon har tagit hans plats. Mm. Alltså det har ju aldrig hänt. Vi har aldrig varit med om att någon har brytt sig om det. Alltså någonsin. Alltså förstår du vilka problem man har då? Alltså det är så här, det är roligt. Vi har liksom kommit upp när det har varit super cringe, för det har varit total mega bråk och allt har varit kaos kvällen innan. Men ingen har brytt sig om en fucking stol som tas. Det här var helt nytt faktiskt. Helt nytt. Hon nya tjejer. Ja men bror, vem fan bryr sig? Mannen, jag bryr mig. Tänk inte lyssna, jag går härifrån. Nej, jag lyssna på vänster sida. Nej men lyssna. Jag bara, jag har suttit här 33 gånger. Fattar du nice till? Så kommer jag nu. 33 och så räknar dagarna och antar måltiden. Vänta, ska jag vänta till pappen så du gråter med fucking gråttårar. Jag tror Eddie är total skiter om hon har snott min matplats eller inte. Men det är fan personligt för mig. Alltså det är ju ett jävla personangrepp att sätta sig på min matplats. Det är fan bara jag som ska sitta där. Och jag skiter i alltså. Åh nej, brev! Brev! Är det alltid nervöst när det kommer in ett
brev innan en partnerceremoni. För det blir liksom, det är då huset vänds upp och ner och så blir allting liksom helt annorlunda mot vad jag har planerat. Så det här är inte bra. Vad har du planerat, Jonte? Alltså du har ju planerat att du ligger ner i solstolen och chilla. Agnes, som obekämpad miljöbov blev du igår ett klimathot med en immunitet. Men ett klimathot kan lätt övergå till en klimatkris. För att klimatkrisen ska bli ett faktum krävs mer investeringar i fossila bränslen. Alla bekämpade miljöbovar ska snart få göra ett val och på brickan ligger 5 checkhäften. Om 2 eller fler av er väljer att investera så blir det en klimatkris i huset. Och den stora orkan som följer detta kommer att switcha om stolarna så att de bekämpade miljöbovarna har sittplatser i kvällens partnerceremoni. Men vadå, kommer Agnes bli av med sin immunitet då? Ja, jag är skitnervös plötsligt. Nej, det var det. Hon skulle vara i vilket fall. Hon vill gå i vilket fall. En klimatkris i huset kommer att switcha om stolarna så att de bekämpade miljöbovarna har sittplatser i kvällens partnerceremoni. Och alla medlemmar i Klimatpartiet kommer att bli av med sina stolar. Du går ju allt åt skogen. Exakt, Agnes kommer inte heller få sitta ner, det är det. Nej men alltså, detta är det värsta som kunde hända. Och jag vet inte, alltså, nu blir jag typ lite ledsen. Alltså, det känns skit. Fan, vad fett ändå. Det här är ju skitnice. Vi kan liksom switcha om alla platser och vi kan göra det anonymt. Så det känns ju riktigt jävla spännande, absolut. Alltså jag tror, där var det han klämde fram det, för att jag tror inte alls han bryr sig. För att han ville inte heller ta något beslut. Han är ingen av Jonte eller han ville ta några beslut eller någonting. Så att jag tror inte han bryr sig om ifall han sitter eller ifall Jonte sitter. Nej. Jag tror de två är väldigt så här med. Ja, de vill ju bara chilla liksom. Ja, exakt. Och därför tror jag att Eddie också vill det. Ja, jag tror också att han vill också bara chilla. Men därför tyckte jag synken var... Nej, men vänta, man får inte känna som att de vill att det ska hända såna här saker. För att det finns inte så jättemycket kanske för dem att vinna. Jag tror de enda som kanske... Men samtidigt, det blir inte så stor skillnad för... Alltså så här. Det är väl ifall någon verkligen vill få ut just typ Agnes. Mm. Då är det väl värt. Ja, exakt, men jag vet inte, ja. De som jag tror kommer investera, det är jag, Eddie och Isak. Jag vaknade upp lite på fel sida idag och jag är jävligt trött, så det hade varit kul att bara liksom skapa totalt kaos. Ska jag gå bakom Matillas rygg och göra det? Nej, alltså. Nej, jag vet inte, alltså jag tror faktiskt inte det här går igenom. Du tror inte att folk... Nej, okej. Okay. Jag tror bara Jonathan... Helvete, det här kan du... För han vill ju rädda sig själv, vilket man fattar. Mm. Men jag tror inte de är så brydda om nej, att... Nej, för att det är så lugnt. Ja. Ja. Och jag tror att de hellre faktiskt har kvar Linnea. Ja, Jonathan. Ja, vad fan skiljer jag mig själv. Och det, alltså, det enda som krävs är att jag lägger den i lådan. Jag är safe om jag gör det. Precis, för att om de byter, då sitter Jonathan och då är det någon annan tjej som ryker. Nu han verkar Linnea vara helt säker på att Jonathan inte kommer välja henne då, eller? Ja. Ja, men om de andra går, ja, men då åker Jonathan liksom. Ja. Ja, okej. Okay. Mm. Nej men gud! Det är det jag vill göra, men jag vet inte om jag vågar, om jag ska vara helt ärlig. Hon ska ut. Pedro ville ut det förra gången. En av miljöbovarna kommer därför att få lämna huset. Men där avslöjade de det. En av miljöbovarna kommer få lämna huset. Ja, men blir det inte bara att de som alltid är miljöbovarna, oavsett vilket, om de måste gå, alltså så här, det blir bara andra miljöbovar, förstår du? Vänta, jag vill bara se, för att jag tror att ändå i bilderna kan man... Där står ju hon. Hon står. Han sitter. Så vad blir det då? Då var det ingen byte. Nej, okej. Okay. Ja. Från vad jag kan se i min... I din spoiler alert. I min spoiler alert. Ja. Exakt. Ja, hörni, stort tack för att ni har tittat på den här videon och... Glöm inte att använda vår kod när ni beställer hem HelloFresh, så får ni, vad är det, 900?
89. 89 kronor rabatt på de fyra första boxarna. Koden AK989 eller klickar ni på länken nedan. Puss och kram. Puss och kram. Vi ses i nästa video. Hej då.